filma? Har det? Ja. Okej. Alla redo? Det är kul om man säger halva. Ja, så. Nej, det kommer inte. Men alla får hoppa lite steg och... Alla, vi får dela stolar istället. Exakt. Pinglor, nej. Just när du filmar. Okej, ja, men vilken fråga ska vi ta? Men jag vill bli här. Bra, så inte det. Jag glömde byta från den starka såsen. Det här är vi. I dagens video ska vi göra en mukbang! Vi ska då visa vad vi käkar då. Vi käkar om Max. Jag tror inte de har missat det. Nej, jag vet inte. Lolo, vill du berätta vad det är? Jag har Max. Kolla någon med i kameran. Det gör inte jag. Jag har Max mozzarella sticks, pommes och cola. Maja. Nej. Jag har crispy fries. Hamburgare. Cola. Ja, jag har samma dipp. Lite chicken nuggets och pommes och cola. Chicken nuggets. Pommes. Lite crispy chicken. Alltså nej, alltså ingen bryr sig vad vi är. Nej, okej. Det är Max. Vi äter Max. Jag säger bara vi äter Max. Okej, vi har då fått lite frågor så vi tänkte svara på Q&A. Så det är vi nu. Oh my god. Okej, vi har då fått lite frågor så vi tänkte svara. Så första frågan är hur... Nej, man kanske ska presentera oss först. Ingen presentation. Nej, okej. Vilma Eriksson. Men annars kan vi så på den här videon. Ja, men vi säger först vad alla heter då. Tjo, vad heter du? Lovisa. Ska vi bara ta lite lugnt? Maja Ilati. Yes. Ebba Johansson. Yeah. Vilma Eriksson. Alice Johansson. Tova Lindgren och Alma Beke. Ja. Bästa minne tillsammans. Vi borde tänka efter där. Jag tycker... Men Maja, vad fan är du? Ja. Halva oss tycker jag är hemmaboende. Men det var ju inte så många minnen där alla var kul tillsammans, för vi är ofta ganska uppdelade. Och så gillar jag inte alla, så det är inte det är så typical Vilma-kommentar. Nej, jag gillar inte alla. Alla festar och allt det roliga. Oh ja, midsommar. Ja, midsommar var Och roligt. poolparty så Det var kul. På ljusadan, försökte ta livet. Ja. Det önskar Det var en gång då det gick lite snett för Vilma som försökte dränka sig i min pool liksom. Vad var det jag frågade? Råttgiftet? Jag gillar Nygardsplan. Menar du låten eller ganget? Ja, Ganget. För ganget är ju... Våra favkillar. Vad går ni för linje på gymnasiet? Jag går samma media. Ja, Maja och vi samma klass, vi går samma beteende. Vilma går beteende också. Ja, idrott och ledarskap. Ekonomi. Jag går natur. Ja. Jävla översiktare. Ja, vi gick i samma klass med Gissa nu liksom såhär. Bytte till ekonomi. Nej, det där tar Vi måste vara i tid, annars kommer vi vara. Alltså det kom det. Vi bara babblar på. Ja, inte med jävla snäll. Vi får börja om. Nej, alltså inte allting, men alltså om dans. Ja, men okej, vi har skitsamma här. Pinsammaste ni gjort. Oj. Dansa på Varit naken någon gång. Ja. Vad är scenen? Ja. Alltså pinsammaste jag har gjort har jag varit asfull, så att jag kommer inte ihåg, så kan ni säga.
Pinsammaste ni Det tycker kan ju jag vara är. när du dränker eller kanske är det. Ja, det är Fast det är ett tag sedan jag tycker inte det är så När du puttade i på. Nu är det Ja, det är pinsamt. Det var så Fabians telefon. Jag tyckte det var askul. Jag bryr mig fan, jag vill inte ha det. Ja, jag skitsamma. Pinsamt, det är svårt. Du har inte Alla varit måste bara att hon typ strulade med 25 killar på nyår men minns ingenting. Vad ska man göra? Hur ni lärde känna varandra? Ja, hur länge ni känner varandra? Jag kan säga att jag, Vilma och Alma och Klara känner varandra än så 2 år. Sen kom Maja i ettan. Mitt skönt Och vi resterar lite falken. Alltså de kommer inte höra oss när vi pratar. Ingen av oss gillade Maja för hon var fransk och väldigt intelligent. Eller du var inte det, men du verkade ju det för du snackade franska. Hur lärde ni andra känna varandra? Vi var bara Falkenberg, vi gamla Falkenberg. Alltså vi var på samhällsskola. Vi gillade inte varandra. Nej. Och sen började alla på Falkenberg och alla känner varandra. Kan ni sjunga en liten trudelutt? Nope. Jo, Maja kan sjunga. Vi ska faktiskt... Nej, Maja var så Tova, jag Tova. Nej, Du är liksom. vi klipper in det här. Snälla, du måste klippa in det. Just det. När vi sjöng efter konfan. Jag och Vilma och Klara sjöng på vår konfirmation. Jag klipper in det här. Det var för jävla. Och det var ju våra typ värsta bakfylla också. Eller i alla fall jag Min var värsta bakfylla var när vi skulle åka på första konfalägret. Ja, du blev inte bra då. Det var efter vi hade varit hos Ellen. Okej, planer inför sommaren. Ska alla här till Lollapalooza? Ja. Nej, Inte jag. Vi ska till Polen istället. Nej, men vi ska... Några ska till Lollapalooza. Jag ska jobba hela sommaren, jag har sagt jobb Men idag. vi ska ju till Polen vi. Ja just det, du vet. Polen. Hälsa på släktingar i Kanada. Okej, vi fattar. Men okej. Vi ska ha en jävligt rolig sommar i alla fall. Sommar liksom. Det var mina planer för sommar liksom. Ska vi beskriva alla med ett ord? Ja. Vi börjar med Alma. Alkoholist. Nej, vi säger såhär. Ja, något. Flörtig. Nej, Nej, flörtig som fan. Köper den. Tova är rolig fast hon inte vet om det. Ja, omedvetet. Nej, det där är inget. Fast Tova, du är det är askul. Det är svinkul. Där. Åh nej. Fan. Vad ska Elias säga? Ja, Alice där ett ord. Social. Ja. ADHD. Nej. Fan vad taskigt. Vad tänkte ni säga nu? Social. Social. Vilma. Gangster. Damn, it feels good to be a gangster. Nej. Vilma skulle jag säga är Snäll. snäll. Sniper. Höra det hon får. Snäll. Ja, friendzone. Friendzone alla killar. Nej. Storytime om mitt biggest slagsmål. Det är väl bara du som Det är är bara slagsmål. Ska jag berätta om det? Berätta. Kom igen. Kör. Men vad har jag slått? Men med Det vad? var hon med, vad heter hon? Hon är... Ja, just det. Men var emot? Jag vet inte. De tvingade oss att gå ut från det här jävla huset och så knuffade de mig och då blev jag arg. Det blir ett jävla big slagsmål. Och sen När var den festen? Gillade 10 av 10 eller? Ja. Lätt. hatar den. Det gör det på riktigt. Jag hatar den. Men jag hatar alla låtar som alla andra gillar. Ja, okej. Rolig tjej. Det blir ofta så för att alla är så jävla jobbiga. Jävla bad girl. Bad boys. Turn on och turn off på boys. Ja, jag är då lite där. Det är kört att... Okej, jag ska dra första turn offen. Det är när de inte fattar ironi.
Nej, alltså jag klarar inte av det. Det är så jävla stelt om man typ drar så här ironiska skämt och de bara Okay. Okej, har ni någon turn on? Inget, jag tänder på det mest. Fler turn-offs. Men vi sa ju inget turns on. Ja, men vi kan säga turn-off. Turn-off, hybris. Turn-on så. Nej, då förstår vi vad ni. När de inte har hybris. Nej, men jag var faktiskt såhär, turns on på det. Alltså typ såhär. Nej men alltså, ni får inte börja skratta då. Jag gillar som har lite längre hår helst. Såhär bak, men alltså kan du inte bara säga hockeykillar? hockeykillar? Ja. Jag gillar hockeykillar. Nej, alltså nej. Jag gillar bara håret. En annan turn-on är när de är snygga. Ja. Nej, Jag gillar Men jag tycker att det är en turn-off. Har vi några fler turn-off och turn-ons? Alltså killar som är sociala och är framåt. Ja,